bussen? Var är bussen? Duktig kille. Bra, Lasse. Kom igen. Kom igen. Ja. Bra. Kom, kom. Duktig kille. Bra. Ja. Kom igen. Bra! Bra! Var det något? Va? Var det något? Bra! Oj! Kommer du ur där eller? Jaha, okej. Perfekt. Nu var det lite skillnad i drag kan jag säga på hund. Han gav sig fan att han skulle över där borta, vet du. Men... Bra! Halli! Yeah.